Ja, tjena passa, sänderna one, genom att jag välkomna ska just du där och tillbaka till en helt ny video. Här på kanalen, som ni ser framför på skärmen, så kommer vi att köra ett nytt till solo game här på kanalen. Och i dagens video så försöker jag vinna med den legendariska Bush Camper taktiken. Så du vet, en like på den här videon, kommer till någon fin kommentar och är ni på kanalen, för ni jättegärna dra en prenumeration. Vid 200 000 prenumeranter kommer jag göra en sjuk grej. Jag kommer turnera runt hela Sverige och livestreama för er runt olika städer, så subba nu, så går vi in och kör vi. Let's go. Se att här alltså. Ni fattar inte. Jag don't get it. Och sen får jag inte säga för mig. Jag får liksom inte säga allting. Det är det. Jag får liksom inte berätta allting. Är det värsta på din mega mango? Du får jättegärna göra alltså. Det är uppskattas jättemycket. Det bestämmer du själv liksom. Alltså jag personligen tycker jag att den är jättegod, men grejen är att jag vill liksom inte vara den som bara sitter och säger bara köp den, fett god, den är fett god, utan jag säger bara köp den om du vill. Tycker om mango, köp den. Tycker inte om den, fetare säger till om du tycker om den, men det finns tyvärr inga refunds, men jag tycker den är jättegod i alla fall. Jag tycker den är as nice. Den smakar lite av mig liksom. Det smakar sajan bara. Allt som vi gör, det är lalla bror. Jag är så jävla bajsnöre så jag kan gå någonting. Jag går ut på en rim. Oj. Det var faktiskt god. Men ser ni? Nelly sa att den var god. Tjejer har alltid rätt. Tjejer får alltid det de vill. Till och med man går från Max Gaming för 3 dagar sedan, har ej fått hem den. Det kan vara det. Vill du veta varför du inte har fått hem den? Vill du veta varför? För att det är helg, bror. Och helg är posten. Det har ingenting med företag att göra, utan det har ju liksom med posten att göra. Det är ett postmord. Du vet. Corley, what's up? Säger man Corley? Jag kallar det bara, hur säger man så bara? Okay. Ja, what's up, girl? How we doing? Så jag kommer köra här så länge jag kan liksom. Så då du vet. Allt som vi gör, det är lalla bro. Alltså, jag är så trött. Jag är typ helt utslagen typ. Jag vet inte varför, jag är typ, ja. Jag är så trött på det här. Slag. Enkelt. Så funderar jag om man ska fixa någon lite videos för imorgon och nu i veckan. Nu på min livestream tänkte jag. Why not liksom. Kanske köra med er idag. I don't know. Hur var det med kändiskampen då? Alltså du fattar inte hur fucking ont jag hade i mina ben då. Och du vet liksom, när man är liksom lite såhär överviktig typ, eller jag är lite överviktig. Och då vet du, då drar, man behöver inte överviktig, men i alla fall, det drar liksom, nu vet du när man går. Och så dras lår mot varandra, det är ju fan asont alltså. Jag fick värsta blåsan typ såhär då. Så jag lade plåster här, och nu får jag bort plåstret för att det känns så jävla ont att dra bort det. Åh, tjo bre. Kom då, sa jag! Förstör min båt, bror! Ge mig roboten, jag behöver farm. Får du gå vägen? Det är tyst. Det är lite för tyst, bror. Helvete. Hej bror.
Kan du farma lite mat till mig? Farma lite mat, bror. Du är massa mats. Vad är hans mats? Har han droppat dem eller? Vad fan är matsen? All right. Fair enough. Jaha, du går inte att forma med roboten mer. Jaha, lol. Alltså, vi snackar om att jag inte hänger med. Det är bra dock. Nej. Ja, vi måste fan dra alltså. Jag har inte så mycket med alltså. Han lådan då. Ja. Helvete. Alltså har de där förra botten jättemycket eller? Oh, mega lol. Och då fick jag dig, va? Hur gick det ens på känslan? Vad gick det ut på? Det får du se. You will see. Pretty soon, mate. Ja, jag vet. PewDiePie fick 1 miljon, eller så här, 1 miljon, 100 miljoner subs och gifte sig samtidigt. Det är fan... han måste må bra nu, alltså. Alltså, går det jättebra fan på YouTube också, så det är helt sjukt, alltså. Vi har äntligen våran svenne i toppen, eller 1 miljon, eller 100 miljoner. Det är fan coolt att han är svensk, tycker jag. Det är fan ballt. Den enda personen i individuella YouTube-kanalen som har 100 miljoner. Det är fan sjukt ändå, och de som ligger efter ligger ju way back, alltså. Det är fan sjukt. Det är sinnessjukt. Så robotarna är typ ganska dåliga. Jag ska försöka vinna med min buske utan att... Let's do it. Okej, streamen, vi kör en challenge. Vi testar och vinner gamet med busken, okej? We can try it, we can do it. We can do it. Oh. Wow. Jag fick ner den. 100%. Bom. Yes! Nej, jag tror faktiskt inte han planerade. Jag tror han hade planerade vet du, sitt bröllop långt tillbaka alltså. De förlovade sig väl för typ ett år sedan någonting. Jag vet inte. All right. Ja, precis. Då är det deras 8-årsdag. Sjukt man kunde planera in det, liksom. All right, vi sitter här nu. Och chillar. Shh. Vi testar här. Vi testar och vinner. Med busken. Så att du har lite paus nu, hörni. Ni får ta det chill.
Jag vet inte. Vart är alla? Where is everybody? Alltså jag kommer skita, om någon skjuter mig, jag kommer skita ner mig på riktigt. Jag kommer skita ner mig. Jag ska vinna det här. By the way. Klunk, klunk, klunk. Finns det länge på skrivningen? Fan, eller nu är det partner, bror. Då kan det gå heltid direkt, ba. Vi känner sexsiffrigt, brorsan. I månaden. SST är alltid rätt. Vart är alla? Vart är alla, hoppa? Kom igen, cirkeln var med mig. Go. Vi smyger. Do it for the one. Huh. Det var en buske, lugnt. Ey, kan zombiesarna se mig i busken? Det är som är frågan. Robotar. Players, kolla. Upp taket, bror. En play bakom också, kolla. Kolla, kolla. Play där borta, kolla. Kolla. Han borde se han. Han kollar dit, spring. Kom igen, kolla. Det är dumt. Player där. Måste viska, bror. Shh. Kolla med. Most intense gameplay on Twitch right now. Please subscribe. Please like the video. And please come again. Åh, mitt hjärta dunkar. Oh my god, alltså. Han ser till. Vad det blev. Ah!
Kom då, sa jag! Vad förstör med bushcamp, va? Ha? Kom in, sjuka sniper någonsin. All right. Ska vi sätta oss in till buske nu, en ny buske. Ska vi ta inte launchpadden, för då kommer vi... Det är två stycken kvar. Vi kan typ ta den här, om det måste hela mig. Grattis 5. Han dör. Han är död, ja. Vad han på med? Han är ju... En mot den, bror. Det är fett dålig buske! Jag är så här. Nu är jag som en bush camper. Grattis. I got this. Det är lugnt, jag har det här. I got this, fam. Kolla, han tror att han är så jävla bra, kolla. Bara, vart är han någonstans? Vart är han? Eller hon, fattar jag. Han bara står där, shit, han tror att han äger hela stället liksom. Kolla. Vad skjuter han på liksom? Pleb. Och han bara, oh my god. Alltså det fula, jag skulle inte kunna ta honom nu alltså. Okej, så han stel typ 2 sekunder och skjuter. Han kommer göra så småningom. Såg han mig. Han kollar på himlen. Han trodde det var Skybase. All right. Det är lugnt, jag har det. Kolla nu. Vad ska det göra liksom, bror? I got this. Okej, för bygg... Va? Vad gör jag? What the fuck? Okej, sista skottet kommer jag få honom. Ah! Jag typ inga mats kvar. Det här är GG. Vad fan?